Ska vi ta B, 2260 B, 5120 B i matte 2B CVUX. Okej, vi låter det igen då. T är lika med x upphöjt till 2. Då har vi t upphöjt till 2 minus 2t minus 8 är lika med 0. Ska vi titta med faktorisering. Den här är, kan vi ha negativ 4 och positiv 2. När jag adderar den så får jag negativ 2. Alltså när jag adderar jag negativ 4 och 2. Jag har positiv 2, då får jag negativ 2. Så har jag faktor på den. T minus 4 och T plus 2 är lika med 0. Så att T är lika med 4. T är lika med... Vad gör jag? Sorry. T minus 4 är lika med 0. Och den andra T minus 2 är lika, plus 2 är lika med 0. Så T1 är lika med 4. T2 är lika med negativ 2. Det är jättelätt. När ni kan faktorisering. Om ni kan göra faktorisering. Ska vi titta nu då? Jo. Då har vi t upphöjt till 2 minus 2t minus 8 är lika med 0. Jag ska göra det med PQ-formel nu eller kvadratskomplettering kanske det är ännu bättre. Så har jag plus 8 där, plus 8. Så har jag t upphöjt till 2 minus 2t minus 2 halva på den plus negativ 2 halva på den är lika med 8 adderar med 2 dividerar med 2. I kvadrat. Negativ där också. Har vi negativ. Negativ 2 dividerat med 2. I kvadrat. Så har vi t minus 1. I kvadrat är lika med 8 plus 1. Roten ur av den. Roten ur av den. Så får vi t minus 1 är lika med plus minus 3. Minus 1 där, minus 1 där. Så har vi t1 är lika med 3 minus 1 är 2. Nej, plus 1, förlåt. Så har vi 3 plus 1 är 4. 4 och sen negativ 3, t2. Negativ 3 plus 1 är negativ 2. Så att. Om jag kan göra här nu då, lite undantag här. Så att t är lika med x upphöjt till 2. Så om jag 4 då, 4 är lika med x upphöjt till 2. Roten ur av den, roten ur av den. Så har vi positiv negativ 2. X upphöjt till är x. Och sen har vi den andra. Roten ur negativ 2 är lika med x upphöjt till 2. Som vi vet redan nu. Roten ur av den. Negativ kan vi ha, kan vi inte ha. Så den här är falsk rot. Så vi har bara x av 1 nu då är lika med 2. Och x av 2 är lika med negativ 2. Inget mer. Därför att vi har negativ här. Jag ska ta bort den. Men ser ni att faktorisering är mycket, mycket enklare att ta hand om. Än att ta hand om. PQ-formeller, kvadratkomplettering. De flesta kan man faktorisera.